De största prövningarna har väl varit framförallt skulle jag säga både att jag och trummisen var tillsammans väldigt långvarigt förhållande. Och när det bröt upp så var det inte helt självklart hur fan saker och ting skulle gå. Jag vet inte hur man ska förklara det. Något gör att vi fungerar tillsammans liksom. Musiken har väl varit den största kärleken för alla, tror jag. Alltså det har ju varit slitningar i gruppen, självfallet. Det blev det ju på 12 år. Och det var ju vissa perioder som har varit svårare än andra att gå igenom. Nej, det är rätt märkligt faktiskt att man kan sitta här 12 år senare och man är nästan gift med 4 andra killar och man har, fast man är inte kär i dem och man har inte sex, men man ska ändå hålla ihop. Så att man älskar ju varandra på ett annat sätt såklart, och det är definitivt ett förhållande, men det är, som du säger, det är inte många som tonårskärlekar som håller så länge. Vad har varit den största prövningen för att få det att funka? Den största prövningen har väl varit framförallt skulle jag säga både att jag och trummisen var tillsammans väldigt långvarigt förhållande, och när det bröt upp så var det inte helt självklart hur fan saker och ting skulle gå. Och det tyckte jag vi löste faktiskt bra efter mycket om och men, givetvis. Det är inte helt smärtfritt, såklart. Men vi var det var liksom något som påverkade hela... Ja, absolut. Och vi var mitt inne i att vi skulle börja, eller tag efter också, som vi skulle börja spela in andra skivan. Och det är klart att det tog jävligt hårt på alla er runt omkring, men också såklart för oss två. Men det jag tror det vi kom fram till efterhand, det var liksom att jag vill fortsätta göra detta och det vill du också. Ja, då får vi fan med bara lösa detta liksom och göra det till det bästa. Och nu är vi alltså väldigt goda, väldigt goda vänner. Mm. Precis som jag är med Jesper eller som jag är med Felix och så. Så det tycker jag, det är klart att det var en jobbig period, men det blev till det bästa också. Så är det väl alltid i sådana situationer, tror jag. Att... Ja, det är väl bara antingen tar man sig förbi eller så gör man inte det liksom. Men jag tror alla har nu alltid försökt se till bandets främsta i alla situationer liksom. Att det är ändå, man älskar göra musik och det är ändå viktigast av allt liksom. Men hur lyckas ni? Jag menar, det är ändå liksom, det är en tajt och nära relation och man har varandra och sen så är det ju hela bandet också, så att säga. Jag vet faktiskt inte hur. Men som jag sa, jag älskar att göra musik. Och gör musik gör mig väldigt glad, gör mig en lycklig person liksom. Och vi hade ju kommit någon vart med The Sounds. Det kändes ju rätt idiotiskt att ge upp det för någonting liksom. Ska man börja om i ett nytt band eller vad ska man göra liksom?